Etik och moral. Välkommen till den här genomgången med Blå Ugglan om vad dygdetik är för något, som är en etisk modell. Har ni inte sett mitt klipp om vad etik och moral är för någonting, så rekommenderar jag att ni ser det först innan det här klippet. Vad kommer du att lära dig? Du kommer få lära dig vad dygdetik är för något. Och vad egenskaper och laster är för någonting som är begrepp kopplade till dygdetiken. Glöm inte att gilla och följ, eh, gilla klippet och följ kanalen. Är det så att ni vill se mer om etik och moral så kolla i beskrivningen till klippet så finns det fler genomgångar länkade länkar där. Eh, skriv gärna också en kommentar om det är något att du skulle vilja veta något mer. Eh, få en mer genomgång av Blå ugglan och något speciellt ämne som du önskar att vi ska göra en video på. Dygdetik Dygdetiken fokuserar inte på handlingar, vilket skiljer en hel del från de andra då etiska modellerna, utan den fokuserar på egenskaper istället hos en individ. Och positiva egenskaper kallas för dygder, medan negativa egenskaper kallas för laster. Eh, och Här på bilden har jag tagit en riddare för att simulera att under... Det fanns en viss romantiserad bild av riddarna att de hade en hel del dygder. Och, på engelskans Virtues är det för dygder. Då. Eh, som man skulle ha. Så det är ett ideal som man skulle eftersträva. Några exempel på dygder. Generös. Snäll. Hjälpsam. Det är alltså olika positiva egenskaper man anser att en människa har. Men några exempel på några negativa egenskaper man kan anse är snål, elak, lat. Som exempel då. Och i dygdetik då? Handlar alltså om hur en person är. Det handlar om hur man vill att en person ska vara. Så det här blir ju någon slags summering av att om man säger att det är mer om att en person är etisk. Istället för att säga att en handling är etisk. För eftersom det handlar om egenskaper så kan man inte säga att en person agerar jättetydligt med en egenskap i en enskild handling. Däremot så säger ju summan av en persons eh, en massa olika handlingar lite om vilka egenskaper man har. En person som alltid vilar sig exempelvis och inte hjälper till kommer ju troligtvis att till tilldelas av omgivningen egenskapen lat. Så hur värderar man då en handling? Ja, det gör man då inte i dygdetiken. Dygdetiken handlar enbart om egenskaper, och inte om enskilda handlingar. Tack för att ni såg det här klippet. Ni får gärna kolla beskrivningen för ytterligare klipp om etik och moral, så kan ni se dem. Och gilla gärna klippet och följ kanalen. Ni får gärna göra som flera andra har gjort och swisha ett bidrag på 123 684 1134. Och vi vill tacka dem som har tidigare swishat, som har möjliggjort en nyinspelning av de här videoklippen om etik och moral, som har varit efterfrågade redan länge på kanalen. Tack så mycket för mig, och så får jag önska er ett fortsatt bra liv, och se till att ni är etiska och moraliska därute.